jag plockar 2 äpplen till. Hur många har du då? Jag vet. Jag kan sätta på musik. Det kanske hjälper. Vänta, måste jag. Jag vet fortfarande inte svaret. Har du gjort provet nu då? Ska vara klart snart. Det är bara ett tal. Vad gör du? Det är jag. Din pappa. Upp med dig. Jag blev faktiskt rädd. Du får inte skrämma mig sådär. Och gå, snälla människa. Vem är så störig som dig? Gå! Gå! Ja, men har du gjort uppgiften då? Måste jag veta, förstår du? Du är mitt barn. Kommer alltid vara det. Och jag håller koll på dig. Gå! Okej, gå! Bla, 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 bla. Okej, vad är det talet? 2 äpplen, 2 äpplen till. Ja! Ja, bra! Jag vet vad det är. Det är om man har 2 stycken. Det är ju... Oj, ja.